Så har vi fått in faktiskt en fråga här från publiken igen till gästerna. Det ska vi se här. Det är Nisse Gidhed på Ringön som skriver så här. Vilken är den bästa hockeyspelaren du stött på under din karriär, Helene? Får du fundera där? Ja, jag måste fundera. Det beror på i vad. Det är hockey vi pratar. Ja, just det. Ja. Annars har jag inte så mycket erfarenhet av några andra hockeyspelare. Så att jag får väl... För fridens skull. För fridens skull. Ja. Nej, du har ju träffat Bobby Orr. Du svarar Bobby Orr där. Mm. Kent, har du någon golfspelare du vill lyfta fram lite extra här ikväll? Nej. You're all